Ni har ju dejtat med allt annat. Ja, okej. Okay. Trevligt. Så ni kan, ja, det, så ni kommer kunna se vad typ resten utav fartyget kan se. Ja, yeah. Okej. Okay. Varför ligger det hjälmar? Ja. Det är med gamla. Det är en relik. Jag tänkte typ då. It's a relic of a world long lost. Mexican standoff. Stubborkalla. Och nu slår alla skott ner. Ja. Ba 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 ba. Pang, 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 alltså, pang. Alltså, kanonen sköt på en radar inne på landet som vi vet. För att våran radar såg den och den sa det till kanonen, så kanonen blev arg och sköt. Radarn plockade upp en radar och kanonen bara, nej, så kan det inte vara. Ja. Väntar vi på hans TS-grupp eller väntar vi på Sebbe? Typ, jag vet inte, jag tror vi väntar på både och. Ja. Alltså, ni har tillfället att gå. Vi har inte fått någon brief. Nej, det är sant. Okej. Okay. Kom till bryggan. Klassisk Sebbe upp. Gotta run, gotta run. Outrun my bullet. All the other key. Ja, jag önskar David var så han kunde sätta upp en TS. Varför är det en apostrof över en av dina enande? För det är så det egentligen ska stavas. Är det? Ja. Fan! Det är så mitt namn skrevs ut. Ja, okej. Okay. Det är bara det som inte att jag pallar sätta ut en apostrof. Okej, välkomna matroser. Det är därför jag inte har det på de flesta. Jag är matroser. Om ni tar upp eran karta. Mm. Och om du kollar på norra kusten i Kefalia Bay. Kefalia. Ja. Där har du staden Kalifia. Mm-hmm. Där i har vi där i har vi ryssar som skyddar den här hamnen, eller ja, som har bryggan där som gör att vi inte kan direkt göra något på land eller ta oss upp på land. Så vi vill att ni åker dit och förstör lite. Så du säger att du inte ens har någon jävla anti-air försvar? Inte just där, men de har på ön. Har de luft? Smart försvarat. Ja, okej. Okay. Ja, ja, men har ja. De luft? Ja, vi får väl se om vi dör eller något. Ja. Ni har ju sensorerna på ert fartyg, så... Ja. Just det, jag kanske borde enabla datalink för er helikopter. Lutte, fan! Han kom bara sådär och drog ut sig sådär. Nej, han kom bara sådär, så gick han bara igen. Ja, sådär ja. Sen så skete han innan han startade upp TSen igen. Så, nu har ni... Nu ser ni vad resten utav fartyget ser. Ja. Gör vi? Det är helikoptern. Det är en fiskmås här inne, André! Kvacka ner! Det är en fucking fiskmås här inne! Vadå vad fuck är du hög? Ja. Ja, kanske. Kasta brownie på glassbilen! Här går det ekor bra, tango, whisky. Alltså, de måste fan vara rika nu, alltså, glassbilen. Liski diski. Men det ska gå ut och köpa. Jag förstår inte hur... Jag har överprisat det i glassbil, alltså. Jag har inga ring mamma, pappa eller något. Jag har pengar. Hur mycket pengar har du på ditt kort? Jag ska kolla. Jag förstår inte hur glassbilen går. Ring mamma, pappa. Jag ringer mamma. Kurs. 659, så ja, BDB. 659 kronor. Jag fyller med, BDB. Det räcker att du kan vara typ två paket glass, sen går det inte längre. Ja, typ 600 spänn så får du kanske... Oh my god! Fucking bug! Mitt fel! Jag sätter på en buster safe. Jag hoppar ut och kommer hit. Jag råkade ut och bara lite på min bus.